Tja! Här kommer svar på en fråga från en ledare där ute som frågade mig: Niklas, varför spelade ni så himla mycket matcher? Ja, av flera anledningar egentligen. Vi spelade runt 80-100 matcher per år. Vilket kan ju låta väldigt, väldigt mycket. Vilket är bra för oss. Men det finns en anledning till det. Låt mig försöka förklara varför vi valde att spela så mycket matcher. Grunden för det är väl någonstans att vi tycker att matcher är den absolut bästa träningen. Om man nu väljer att förhålla sig det. Resultat är givetvis viktigt när man spelar en match, tycker jag. Det ska det vara. Annars är det lika bra att träna, inte spela match. Men vi såg matcher som den bästa träningen. Det var mycket vår filosofi. Det är det vi tränar för egentligen att göra. Så låt oss då spela väldigt mycket matcher. Sen vad väldigt mycket matcher också löser, det är att det ger alla spelare väldigt mycket speltid. I vårt fall så hade vi nästan aldrig något tjafs om att någon fick för lite speltid. Det handlade snarare om att kanske vissa hade lite för mycket speltid. Varför det också är viktigt att hålla koll på belastningen på spelarna så att man inte bryter ner dem istället för bygger upp dem. Då. Det löser ju också problemet där med vilka som ska starta olika matcher. I och med att vi spelade i princip två matcher varje helg minst så fick alla starta i någon av de matcherna. Vilket också liksom löste den frågan och diskussionen väldigt bra. Sen var det de facto så att vi höll till i Sollentuna, eller ville hålla till i Sollentuna, där vi tyvärr inte fick de träningstiderna av olika anledningar som har med en stor klubb och en kommun att göra. Så för oss så blev vi att ha väldigt många matcher, i och med att det förbundet som planerade in matcherna, så fick vi plantider. Så det blev ett sätt för oss att få plantid med tanke på att vi hade så svårt att få träningstider. Men det absolut viktigaste anledningen är att, i alla fall hur vi resonerar, matcher är det absolut roligaste av allt i hela ungdomsfotboll. Det är väl bara en grupp av matcher i en cup som vi tyckte toppade en match. Så den absolut viktigaste anledningen till att vi valde att spela så många matcher, det är att det är roligast. Match är absolut roligast. Så ska ni ha jätteroligt i ungdomsfotboll, se till att spela mycket match. Så det är ett tips och lite inspiration till er. Så ta inspiration av det här och gör någonting ännu mycket bättre. Lycka till!